Klippen, hallå! Hej, jag heter Micke och det där är... Vem är du? Marcus Lassfolk. Ja, jobbar på TrueSec bägge två. Vi kommer att köra en Azure Day. Och det har funnits väldigt mycket Azure-dragningar och Azure-sessioner. Och vi vill göra om det där lite grann. Nummer ett, vi vill fokusera på människor som jobbar med Microsoft-baserad infrastruktur. Alltså Windows Server, klientutrullningar, plattformar. Alltså det traditionella. Ni som jobbar med vanlig jädrans Windows-soppa helt enkelt, ja. Så kan man säga. Och det vi vill göra annorlunda då, det är att istället för att fokusera på de olika funktionerna i Azure och prata teoretiskt och hypotetiskt om vad man kanske eventuellt möjligen någon gång i framtiden kanske skulle kunna tänkas göra med Azure. Man kan säga så här, vi använder Azure. Ja, ja, men vi använder inte allting. Nej. Så det vi vill göra det är att vi vill visa er hur man använder Azure och dess funktioner i praktiken. Genom att demo och visa hur vi använder det på riktigt i våra produktionsmiljöer och hos våra kunder. Och helt enkelt fokusera på vad som funkar och hur det gör ert liv lättare. Och då blir det lite GUI-baserade grejer, det blir lite PowerShell-baserade saker. Men nu är det så att det finns faktiskt lite olika varianter av Azure. Det finns ju det som heter Azure in the cloud och sen finns det någonting som heter Azure on-prem. Och vi kommer faktiskt också köra Azure on-prem, nämligen det som heter Azure Stack. Exakt. Det vill säga, jag tycker om Azure som koncept, men nu vill jag köra lite grann. Jag vill göra liksom samma sak hemma. Do it yourself. Precis, jag vill ha liksom samma infrastruktur, samma self-service-portal, samma hantering, samma utbildning för användare och för utvecklare och annat löst folk. Typ så. Så det blir en hel dag med bara det. Alla borde gå på det här. Ja. Så, ja. Klicka här någonstans på sidorna. Ja. Anmäl er. Kom. Ställ massa frågor. Kom fram och prata med oss mellan passen. Få svar på allt det ni behöver veta och ja, vi ses. Vi är där och alla andra är där. Så vi syns. Hej då. Hej då.